Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Erkomi Kontorsmöbelhuset, inreder ditt kontor. OKQ8 Voxnäsmacken, din servicestation på Hagalundsvägen 29, service med ett leende. Och Racketcenter Karlstad, tennis, badminton och squash spelar du förstås hos oss. Hur kom det sig att ni startade Racketcenter? Ja, det började ju egentligen för 10 år sedan. Så Racketcenter är ju 10 år i augusti nu. Och det var ju så att universalen skulle rivas upp på universitetet. För universitetet skulle byggas ut. Och Blå hallen var ju ganska så sliten. Den var ju byggd sedan 74. Så då slog man ihop de två hallarna till en hall. Så det var nu Karlstad kommuns beslut om att bygga en ny fin hall. Som vi är jättestolta över. Den har ju vuxit ganska rejält vill jag säga. För det första är ju föreningarna då som har vuxit när de fick mycket mer större hall. Och vi själva i Racketcenter har ju också vuxit. Förut hade ju vi bara tennis och squash då. Så här har ju tillkommit då badminton och sen har ju tillkommit pingis och sen har vi bowls. Man kan säga att det är en liten blandning av bowling och boll. Det är en bra liknelse. Kan vem som helst komma hit eller måste man vara medlem i en förening? Nej, vem som helst får komma hit. Absolut, så är det ju. Så det är ju bara att ringa till vår reception då och boka tid. Så att man behöver absolut inte vara medlem, utan det här är ju en hall för alla. Jag spelar squash i 2 år innan med lite andra kompisar. Och så har jobbkollegan Peter här som jag tänkte värva till sporten. Är det första gången du spelar? Nej, fjärde är det gången jag spelar. Hur går det då? Ja, han vinner ju det mesta än, men jag har några gamer eller vad det heter har jag tagit. Han är jätteduktig, Peter. Vad har du för taktik för att slå honom? Jag tror inte jag ska ha så många taktiker för att slå honom i början om jag vill ha med honom hit flera gånger. Hur ofta brukar du komma hit då? Jag brukar köra en gång i veckan ungefär. Och nu är det ju Peter som hänger med, så nu vi fortsätter att hålla det, tror jag. Vad tycker du om Racketcenter? Ja, jag tycker det är bra. Det är trevligt. Jag har inte spelat så mycket förut, men squash är ju kul, så det funkar fint. Vad tycker du om utbudet här? Ja, men det är bra. Det är ju de racketsporter som finns. Det är väl bordtennis, squash, tennis och badminton. Så det är väl nästan alla. Så ni kommer fortsätta komma hit? Ja, det kommer vi göra. Vi kör på. Vi kommer värva några mer också, ska vi se. Så vad har ni för planer för att utveckla det nu då? Ja, vi har ju lite funderingar. Och det är ju så att vi har ju vuxit ur våran kostym om man säger så. Så att vi behöver mer tennisbanor. Och det är väl det vi kikar på i första hand. Så prio 1 är ju tennisbanor. Har ni olika tävlingar här? Ja, varje förening har ju sina tävlingar då. Jag kan ju berätta att tennisklubben de har ju 2 stora tävlingar. Badminton har ju en vid Lucia som är ungefär 250 spelande, så då kokar den här hallen. Sen har vi då det engelska spelet som heter Bowls och de har faktiskt haft sin SM här, så att ja, det finns lite tävlingar. Mm. Och bland annat så har vi stora mässor, vi har ju barnmässan, vi har ju villamässan, bomässan och industrimässa som är då en branschmässa som är en sluten mässa då för branschfolk. Hur länge har du spelat tennis? Oj, det är nog 15 år skulle jag tro. Mer tror jag. Men jag har tagit en liten paus på senaste tiden. Hur länge har du kommit hit till Racketcenter då? Jag började nu för några veckor sedan faktiskt. Vi drog igång med den här damgruppen. Så vad tycker du om det då? Nej, det är bra. Det är en trevlig hall. Jag spelade här när jag var yngre. Och det är mycket finare, fräschare anläggning nu. Gör du något annat här i hallen också? Nej,
Inte just nu. Jag är sugen på squash och så, men har inte blivit av än. Kommer det bli några tävlingar för dig då? Jag hoppas att komma igång och spela en tävling igen. Det skulle vara roligt. Hur länge har du spelat badminton? Ja, sen jag var 11, så 8 år nu. Har du varit med på några tävlingar här i Racketcenter? Vi har en tävling varje år som heter Karlstad Open som går i december. Och den har jag varit med och kört i. Hur brukar det gå då? Ja, det är olika. Det går ofta ganska bra, men jag är nöjd med mitt spel, men det går inte så bra resultatmässigt kanske. Vad tycker du om att komma hit och träna? Ja, det är det roligaste jag vet. Jag är här ganska ofta och tränar även barn, och det är det jag tycker är det roligaste att göra. Varför började du med badminton? Ja, det var en sån här sport som var så rolig att köra i skolan, så då började det väl mest att man sökte in av den anledningen och tänkte att ja, det verkar ju kul. Och sen fastnar man när man väl kommer in och fastnar med föreningen och får kompisar och så. Så det var väl lite slump egentligen att det började, men det var föreningen som höll mig kvar. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Erkomi Kontorsmöbelhuset, inreder ditt kontor. OKQ8 Voxnäsmacken, din servicestation på Hagalundsvägen 29, service med ett leende. Och Racketcenter Karlstad, tennis, badminton och squash spelar du förstås hos oss.